Run! Run, Forrest! Stop that, Magnus! Åh, vi flög med varandra för kärlekspar! Åh, jag har varit en böghög! Men kul, man dör ju på nästa... Hon måste spara på granaten! Ika Jerry! Mange har snoppar som tentakler. Amen! Åh! Rätt i skitringen! Åh! Ge dig! Nu är vi inne till kille, det kommer han bli ledsen nu, flasha. Jo! Snoppet är Magnus. Vapen då. Åh, titta. Munkulan lite också. Kopa. Så porrigt! Nu blir jag kåt! Tack. Smaka teamflasha. Åh, tråkigt! Men orka! Hur vet du vad det Jonas? Han gör lägg en teamflash. Vad gör ni? Men det är fan med gisslan! Jävla flock med djur. Ja, okej, varsågod. Ja, vi ska gå runt hön. Men! Bakom dig, Claes. Det är sluske. Han står bakom, där vid tanken står han, vid tanken. Bakom tanken han nu. Ja, det är 2 i HP. Pinsam det! Vad är det för fel på? Jag berättade till och med vad han var. Vad är det med dig? Vad lider du av? Vad har du för inavlade fel? Ge dig! Med tuff kärlek. Här, med tuff kärlek. Tuff kärlek! Smakar den kärleken bra? Mm. Jag är tyst som en mus när jag kommer springande. Dörrnö, kolla min ninja-style. Dörrnö. Bög Jonas! Sluta knulla mitt mens på väggen. Nej, jag vägrar.